Tjena gänget och välkommen till en ny video. Oj vad fint hår du har just, tänker ni. Och det är för att jag har varit hos frisören hela förmiddagen. Så att jag har satt om mina extensions från Richie. Det var någon som jag träffade häromdagen som var såhär, vad har du löshår? Man bara, tror ni att liksom, jag har så här fint hår naturligt? Jag har mycket kortare och färre hårstrån. Det vet ju ni i alla fall, eller hur? Och jag är på väg, jag har i alla fall varit hos frisören. Så att, hej vad mörkt det blev. Och det här var första gången som jag liksom inte, som var hos frisören och inte slingade. Alltså det kändes så sjukt. Jag är på väg till en lunch med Moa. Vi ska äta på, det är ett lunchevent på Villa Dahlia. Det ska bli så mysigt. Och sen ska jag och Moa faktiskt ha staycation där ikväll. Så mysig dag. Så nu kör vi. Tjena tjejor! Och jag älskar att jag kommer med lilla smygkameran, va? Nej jag vet, den är så liten, den är så petit, precis som jag. Jag ska... för natten. Spännande. Man bara, är ni ett par eller? Välkommen till Villa Dahlia. Och vi har fått sviten. Alltså, här ska vi bo. Alltså det ser så fluffigt och trevligt ut. Kolla vin. Nu är det lite trista träd. Men otroligt fin vy. Badrummet. Vi har badkar så att du och jag kan ta lite. Så fint. Alltså helt sjukt fint. Och sen har vi ett litet vardagsrum. Och vi fick 2 kort. Och vi kommer ju liksom inte röra oss utan varann. Men det är väl jättebra ändå. Här. Nu ska vi ställa upp room service. Det ska bli så mysigt. Och nu ska vi gå ner till spat. Jay. Fitnessprofilerna har tagit sig till gymmet. Och nu ska vi få se vad vi gör för någonting. För att båda vi är väldigt taggade på att bara gå till spat. Men jag tänker att Moa skulle köra lite armar. Få se vad jag gör. Jag är ju så dålig på att gymma. Jag gillar ju mer att gå på pass. Och typ, nu går jag på bandet för att jag liksom inte vet vad jag ska göra. Men ja, får se om Moa kan visa mig lite övningar. Men jag börjar med att gå lite för att bli varm. Otroliga morgonrockar, visst? Ja, jättetrevliga morgonrockar. Alltså tjocka liksom. Jajamän. Så. Titta vad jag hittar på scenen. String. Nej jag ska... Så. Vi är färdigspade och nu alltså ska vi hoppa ner i morgonrock och ringa room service. Jag skulle jättegärna vilja beställa room service. Går det att göra? Ja, då skulle vi jättegärna vilja ha en sån här tempura, kronärtskocka tempura. Och sen en liten cacio e pepe. Går det att göra den som en liksom barnsize? Och sen en cheeseburgare. Och en club sandwich. Tack så mycket. Hej. Oj. Alltså nu jävlar. Förlåt, men ser ni den där? Den här dippen var helt otroligt. Vad är det för något? Jag vet inte. Men jag jättegott. God morgon. Vi har beställt upp frulle. Alltså, kolla på det här. Fy fan vad trevligt. Alltså det är den bästa hotellfrullen. Ja, nej, alltså det är verkligen det. Kolla. Alltså att man får färska bär. Och grön juice och... herregud. Fy fan vad gott. Där åker Moa iväg i sin taxi. Och vi har haft världens mysigaste dygn. Alltså så jäkla mysigt. Och jag är så taggad på att hon och jag ska ut på våra galej igen nästa vecka. Galej, alltså jag är så gammal, man får inte prata så här. Men jag älskar att resa med henne och göra såna här saker. Så att det ska bli så mysigt nästa vecka när vi ska till Italy. Vill du hänga med då eller? Alltså vi ska till Venedig och gå till vingård och alltså, is this real life? Det skulle bli så mysigt. Jag har spelat in samarbete, det är därför jag är så finklädd. Men idag är det min och Jonas 6 månaders bröllopsdag. Alltså hur sjukt att vi har varit gifta i 6 månader. Så att jag tänker att jag ska typ göra en liten present till honom. Fy vad cheesy jag är. Men jag tänkte att jag gick ner på stan. Jag tog inte med er.
Jag gick förbi H&M och tänkte att jag skulle köpa någonting. Men han är så kräsen när det kommer till kläder. Så det känns som att så här, skulle jag köpa någonting så skulle han säkert behöva... Han är hemma, det är därför jag viskar. Så skulle jag säkert behöva lämna tillbaka. Eller att han liksom måste byta. Så jag tänker att det är bättre att jag typ ger 2 stycken... Alltså han får välja en present av 2. Och så får det liksom vara... Jag funderar på om jag ska skriva typ så här... Alltså så jävla tråkigt, det är presentkort i bröllopspresent. Men det här är bara en spontan grej och han har ingenting till mig. Alltså, vi kan slå vad om att han inte ens vet att det är idag. Alltså, who can blame him? För att man bara, vem firar 6 månader som gifta? Men jag tycker det är lite mysigt att det gått 6 månader. Så jag tänker att jag ger antingen, jag skriver på en lapp typ så här, presentkort på H&M eller presentkort på typ A Day's March eller... Det finns ju något så här sneakersmärke som han tycker om som börjar på M. Jag kanske gör 3 boxar då. Vi börjar preppa i alla fall. Så får vi se vad han... Han kommer tycka det är så cheesy. Jag älskar att jag också bara har såna här... Alltså jag har inga vanliga rena papper. Så att jag kommer behöva skriva på en sån här to do. Men jag skriver på baksidan. Alltså det behöver liksom inte vara så himla perfekt hela tiden. Jag funderar på om jag borde köra presentkort på Uniqlo. Men jag skriver de här 3 och sen får han... Alltså... Han får väl säga vad han känner. Han kommer ju 100% säga så här: nej, det behövs inte. Okej. Först så har jag det här. Du vill inte förklara någonting vad vi ska göra här? Nej, det är en liten present. Du kommer ju läsa. 6... Jaha. Och då har du fixat här? Glad 6 månaders bröllopsdag. Ja, visste du att det är det då? Nej, jag tänker inte att det är 6 månader, men ja. Och så får du välja en. Du får inte öppna alla. Nej, då väljer jag den. Den i mitten? Ja. Men du får byta sen om du inte blir... Vad är det du har gjort? Presentkort på Day's March. Varför vill du skämma bort mig med sånt här? Gullig. Ja, grattis. Ja, grattis själv. God morgon, jag har varit på min morgonpromenad, läpptintet är på. Och nu ska jag äta lite frulle och fixa mig för dagen. Och jag ville bara visa för att den här juicen, alltså det är ren sellerijuice. Alltså det är 100%, nej förlåt, det är 97% sellerisaft och 3% citron. Så det är verkligen bara det i den här Big Boy. Och man känner sig som en riktig clean girl när man dricker det här. Det är inte gott för det smakar verkligen alltså ren selleri. Jag behövde spruta i typ, jag älskar att jag typ så här mycket, alltså i alla fall 1 av 10 citron för att liksom ta bort smaken, för det smakar typ gräs. Eller smakar selleri liksom, om man gillar selleri. Men det känns så fräscht och hälsosamt. Kom in girl. Jag glömde säga vart juicen är ifrån. Den är från Koro. Det är samma märke som mitt naturgodis är ifrån, som ni ibland frågar om på TikTok. Skål! Här har vi min lilla station. Till frukost så kör vi lite yoghurt, jordgubbar, honung och vad heter det? Såna här specialkåflingor. Alltså jag älskar dem, de är så goda. Och så lite gummies och vitamins. Och gud, jag blir helt bländad. Vad är det som sker i Sverige? Jag är i alla fall färdigfixad. Och det är så otroligt trevligt att kunna bara gå med bara en sån här tunn liten mockajacka. Jag är i alla fall på väg och jag är skitnöjd för att jag är verkligen i tid. Jag är på väg till en inspelning. Jag ska gästa Mirabelle YouTube. Och jag är lite rädd för att det är alltså hela serien som hon har där folk gästar heter Ingen kommer undan. Och så ställer hon typ så här tuffa frågor. Och jag har ju alltså inget filter typ. Alltså jag har ett filter, men jag har en tendens av att overshare för att jag tänker typ att jag bjuder på mig själv. Så att jag är lite rädd för... Å andra sidan så är det så här, vad skulle man kunna fråga? Det känns som att så här, ingen har några frågor. Eller förstår ni vad jag menar? Så här, vad skulle kunna vara typ jobbigt att prata om? Ja, jag vet inte fan. Det är ju mer fråga folk om pengar, om sex. Alltså jag är ju så öppen så att jag är ju rädd för att jag kommer typ gå därifrån bara, fan vad har jag sagt? Men ja, det blir kul. Ja, men det är så, och jag har så dålig syn på långt så jag bara, är det någon som kommer där? Ja, det var jag. Välkommen. Nej, jag är så nervös. Jag är ju alltså en öppen bok så jag är så rädd att jag kommer liksom overshare. Nej, det finns inget sånt. Fy fan vad kul. Nej, det ska bli så roligt. Här är studion. Och jag sa det till Marabelle precis som om jag bara, det känns inte som att ni
Alltså som att vi har samma följare, så jag har ingen aning vad hon har fått för typ av frågor. Alltså så här, man bara vet hennes följare vem jag är. Alltså det känns som att de kommer bara, vad gör hon där? Ja, vi får se, det här blir väldigt spännande. Nu är jag klar med inspelningen och i vanlig ordning så har jag babblat väldigt mycket. Får se om vad som kommer med. Ja, men hon sa det, jag brukar typ inte klippa någonting i det här. Jag bara, hjälp. Men det blir säkert jättebra. Jag hoppas att man inte var för öppen. Men det gillar väl ni, eller? Alltså otroligt väder, hörni. Tjena inget, jag har gjort mig i ordning för jag ska på Victor Leksell ikväll. Jag är så taggad. Det är ju typ så här konsert / alltså med någon stråkorkester. Så att det ska bli så kul. Och jag har mött upp Tully, vi promenerade hit. Och nu ska vi in på Davids, alltså Tullys killes restaurang. Jag och Jonas äter ju alltid där, men nu ska vi, första gången som vi ska äta på plats. Så man bara, häng med, riktig youtuber. Skål! Okej, vi har så jävla bråttom. Nu blir det, alltså, vi behöver ta hand om efterfestband. Det blir en av när så eller att vi båda vet att det är du och jag som kommer. Och du kommer stå på huvudet. Gertrud har redan sagt att hon ska upp tidigt och vi får se vad som händer med Tully. Det kommer stänga sig och ha hans ikväll. Livet. Solen drar vidare också. Vart är vi på väg, gänget? Till Sohouse! Du ska förstå, du om någon ska efterfesta Tully. Förlåt, men det är så coolt att Victor Leksell som vi liksom var på konsert, alltså han var ju på Gertruds fest. Lekarna här igång. Då kör vi. God morgon, gänget. Alltså jag hade en så rolig kväll igår. Det blev inte allt för sent. Jag och Tully drog hem vid typ 12:30. Så det är ju sent för att vara en vardag och för att vara, man bara 31. Men det var jättekul och det känns som att det var en helt perfekt kväll. Det var så nice att vi ändå drog hem när vi gjorde det, för jag var lite lulls. Så att jag var lite så här på gränsen, bara fan, ska man fortsätta? Eller ska man gå hem nu? Och när Tully drog, jag bara nej. I och med att vi bor nästan grannar, jag bara, då går vi tillsammans. Så att det var faktiskt ett väldigt bra val. Och nu är jag på Lash Lift Beauty på LPG. Och det här, hörni, är så trevligt. Det känns som en massage. Och det är skitbra för så här, blodcirkulationen. Och jag gör det ju framförallt liksom mot celluliter. Så att jag bokade liksom en kur. Och då kör man x antal gånger. Och sen behöver man egentligen underhålla. Det är det enda som är. Men det är så jäkla skönt. Så att det är en väldigt lyxig grej. Så att det hjälper. Man liksom, det är en maskin som så här knådar på. Jag kan filma så att ni får se. Som hjälper att liksom driva bort vätska. Och hjälper att få bort sig lite. Jag har alltid kört lite LPG i olika perioder. Jag gjorde en kur inför bröllopet också. Men nu har jag hittat det här stället och det är så stor skillnad på vart man går någonstans. För att de är så bra här. Man känner verkligen, för att går man till vissa andra ställen, här var lite bättre ljus, så tycker jag att alltså så här, du vet, man känner knappt att de drar maskinen över låret. Man bara, det här lär ju inte göra någonting. Alltså du vet. Men, och jag lär. Men här så känner man verkligen så här att det knådas och det är så skönt. Det gör ju verkligen inte ont. Men man vill ju att det ska kännas, för annars känns det inte som att det liksom hjälper. Så att det kan jag verkligen varmt rekommendera, det här stället. Och förlåt, men otrolig start. Jag ska bara redigera och skicka in massa samarbeten idag. Och jag har varit så taggad för den här dagen. Sen ska jag hämta mina systerdöttrar på förskolan. Och så ska vi ha sleepover ikväll. Så mysigt. Nu ska jag placera mig på sängen här. Redigera samarbete. Samtidigt som jag får otrolig LPG. Vad är det här för dag, hörni?
Och jag känner att vi bara måste prata lite om Smalast vinner dokumentären, för att alla pratar om det. Och först så vill jag egentligen inte kommentera alls, för att jag tycker att det blir lite så här, ni vet när någonting blir typ trendigt att prata om och så hoppar alla på att prata om det för att det är en trend och inte för att det typ är ett viktigt, alltså förstår ni vad jag menar? Det här är alltså då en dokumentär på SVT för er som har missat det, som handlar om smalhetsen som liksom pågår. Och en av mina TikToks är med i dokumentären. Och jag, alltså för det första så blir jag arg för att man bara, varför har ni med mig när jag inte har någonting med det där att göra? Och för det andra, man bara inte ens är en stor TikTokare. Så jag tycker det är oklart att de ens har tagit med. Alltså jag fattar att de har ju valt bara en sån här beauty. De har ju bara klippt in massa folk som har gjort så här get ready with me och sånt. Jag fick i alla fall ett DM på grund av att de hade sett att jag var med. Så en tjej som skrev, och jag blev så himla glad för det, så jag måste bara först lyfta det. Och hon skrev det bara, måste bara ta tiden att skriva till dig mitt i allt kaos som råder om den nya dokumentären Smalast vinner. Vill bara tacka för att du är en sån vettig förebild i detta samhället. Och dina kanaler är ett sådant safe space. Känner mig så glad över att du finns på sociala medier och visar livet på ett så fint sätt. Alltså, jag blir så glad för att jag känner verkligen att jag är så långt bort ifrån liksom allt det där som pågår. Så att jag blir så glad att ni känner, för att jag försöker bara förmedla ett vanligt liv liksom. Framförallt typ på TikTok där, alltså absolut jag lägger upp lite beauty och get ready with me och sånt. Det är för att jag också älskar beauty och jag älskar skönhet och sånt. Men jag lägger ju typ framförallt upp så här mina snacksbrickor och när jag lagar alltså middagar och allt sånt där. Så att det känns som att jag vill ju bara förmedla liksom ett vanligt liv eller vad man ska säga. Så jag blev väldigt glad för den kommentaren. En grej som jag tänkt på kring liksom dokumentären som jag inte typ hört någon prata om är att, jag vet inte om det är bara jag, men jag tycker att alltså så här, absolut det är ju bra att lyfta den här liksom hetsen som pågår. Jag upplever själv att jag har inte ens tänkt på folks kroppar eller på folks liksom men det kanske är också med min algoritm. Men när folk, alltså det enda folk pratar om är folks kroppar, då börjar man ju tänka på folks kroppar. Det känns som att så här, jag vet inte, kan vi liksom prata om något annat istället för att fixera oss så mycket vid kroppar? Det är typ det jag tänker. Så det känns som att det typ nästan blir en negativ sak. Jag fattar att det är bra att man belyser det, men det blir nästan som att så här, nu börjar man tänka på folks kroppar mer bara för att det är, alltså man blir matad med det. Jag vet inte om det bara är jag. Alltså känner ni att ni ändå tänker på folks kroppar eller tänker ni mer på det nu för att det kommer ut sådana här dokumentärer och folk pratar om det? För att jag tycker typ att det är det sistnämnda. Vilken kommentar? Det var en tjej som skrev det och bara, det känns som att du har gått ner några kilon typ. Och man bara, för det första, när blir det okej att kommentera? Alltså det är inte så att någon kommenterat om jag går upp eller går ner. Alltså det är väl helt normalt när man kollar tillbaka på gamla bilder att man går upp och ner 2 kilon hit eller dit. Så har jag alltid varit i hela mitt liv liksom. Ibland är jag större, ibland är jag mindre. Alltså det är liksom inget onormalt. Om det hade varit onormalt, absolut. Men det är så konstigt att det är så här okej att kommentera bara för att man typ tror att den har gått ner. Och så tänker man då att, eller vadå? Eller förstår ni vad jag menar? Det känns som att det hade inte varit okej att skriva till någon, det ser ut som det har gått upp några kilon. Alltså, ja. Det är så, jag vet inte, jag blir så himla tudelad i hela den här debatten. Att jag fattar att det är bra att man pratar om det och att folk liksom börjar tänka på, framförallt de som faktiskt liksom lägger ut kanske problematiskt content, att de börjar tänka på det. Men jag vet inte om jag tycker att det nästan blir en negativ spiral att folk pratar om det så mycket att nu börjar man titta på folks kroppar. Jag hade liksom aldrig lagt märke till vissa kroppar när jag bläddrar på sociala medier, men sen nu när man hör folk, det enda folk pratar om är liksom bla bla bla. Alltså förstår du vad jag menar? Det känns som att då börjar jag titta på folks kroppar mer och börjar tänka på så gud, det är faktiskt sant, hon kanske är smal eller hon kanske har gått ner. Alltså jag vet inte, det känns som att det blir en ohälsosam grej. Att det, ja, jag babblar på. Jag vet inte om jag alltså makes any sense, men jag hoppas att ni förstår mig och tar mig rätt. Jag är i alla fall så långt bort ifrån det där och jag vet inte om mina åsikter kanske är fel bara för att jag har aldrig haft liksom problematik med mat eller med något sånt. Så att jag har ju dels inte samma algoritm och får upp liksom problematisk content, och sen
har jag inte, alltså som sagt, jag tittar inte ens på folks liksom kroppar på det sättet. Så att, men det är klart att man börjar göra det när folk pratar om det hela tiden. Så att jag vet inte, jag tycker typ det är bättre när man inte håller på att fixera sig så mycket. Kan vi inte bara prata om andra saker i livet, så skulle man ju börja fokusera på det istället. Förstår ni vad jag menar? Så det är typ därför jag tycker också att det blir fel när alla hakar på och pratar. Nej, jag vet inte, det kanske är bra att folk pratar om det. Herregud. Hörni, jag behöver göra en riktig glow-up för att nästa vecka åker jag till Italien som sagt. Och det ska ni få hänga med på. Eller sa jag det? Att jag åker till Italien? Alltså det ska bli så nice. Så det ska ju dock regna, så vi får se hur det blir med det. Men fingers crossed att det blir bättre väder än vad det står att det ska bli. Och jag behöver liksom brunta sola och göra en liten glow-up för att jag ser ut som... Gud, på tal om det där med att man bara, det är sån skönhetshets och bla bla bla. Och så sitter jag och bara, Men hörni, I love you och hoppas att ni får en underbar dag. Och jag vill bara skicka kärlek till er för att ni är så fina mot mig. Typ som sagt det där DM:et jag fick. Jag hoppas att jag bidrar till liksom en härlig stämning på sociala medier och inte liksom den här mörka sidan som jag inte ens vill gå över, eller vad heter det, se, eller vad man ska säga. I love you hörni, puss puss. Livet är, men det kan jag också bara skicka en liten reminder, livet är alldeles för bra för att alltså livet är för kul för att inte leva. Vi måste liksom sluta fokusera, en kropp är en kropp, det är liksom ingenting mer än det, förstår ni? Och det säger ingenting om hur man mår på insidan. Om du tror att du skulle bli lyckligare av att liksom ha en viss kropp, nej, det betyder ingenting. Det är inte det livet går ut på. Livet går ut på att ha liksom härliga människor runt omkring sig, göra roliga saker, äta god mat. Alltså, ni förstår vad jag menar och ni förstår vart jag vill komma. Livet är för kort. Alltså, så försöker jag tänka hela tiden. Och man bara, var värt om det skulle hända någonting och man har suttit och lagt tid på, jag vet inte, att inte äta gott och leva livet. Nu började jag babbla om en annan sak. Jag älskar er och vi ses i nästa video.